Kristina Pimenova är på alla släppar i modebranschen. Anledningen är att hon har fått kontrakt med den prestigefyllda agenturen LA Models trots att hon fortfarande bara är ett barn. Den ryska 10-åringen inledde sin modellkarriär som 3-åring. Men kring hennes modellande pågår en stor debatt huruvida Kristina är för liten för att kallas världens vackraste och om hennes bilder är för utmanande. Mamman till Kristina har dock slagit ifrån sig kritiken och menar att modellbilderna är oskyldiga.